och Moshin. Första varvet ska vi ha på 1.05. Ungefär 65 sekunder är bestämt. Tyvärr också god borta på det hoppet. Världsrättande god. Klarar inte av 2.16. Ingen som riktigt följer med paren. Pararna nämligen Shokomoshi. Men det är en färdan av ett juteskole där bakom. Mechesha, Hailom, Venteje och Hailu som är främst av dem som förväntas fullfölja loppet. Sen har vi några mjur precis där bakom också. Han är någon som är kvar i fältet just nu på sista plats, men har klar känning till huvudgruppen av löpare. Moshin är det som har tagit över och som har, kan nästan släppa hjälp och fokusera på de löpare som faktiskt ska göra upp dem här. Det går inte helt snabbt nu, utan det är lite mer av en uppgörelse om placeringar här. Väldigt, väldigt tajt och tätt, och det gör också kul nog att man här massa av utan problem kan hänga med en så länge. Thank you.